Nej, men jag kommer ihåg, jag blev uppringd en gång av någon dam som hade skrivit mord på museum eller något sånt där. Ja. Och då var det någon sån här småtjuv som dog, som hette Sixten eller ja, någonting, ja. Kenneth eller något sånt där. Och sen ringer hon och säger, hörru du skriver om den här Kenneth i den här boken. Han dog i förra boken. Så, då säger jag så här, ja, men det är hans kusin. Så. De har samma förnamn.